2, Flygande Fam. Vad händer? Jag är tillbaka med en till ny video. Och idag så klipper jag en av mina närmaste vänner och en av mina första kunder. Och han brukar oftast ha en high fade med trim på toppen. Ungefär wavelength. Så jag tänkte vi kör på det. Så det första jag kommer börja med är skinlinen. Och jag kommer lägga den ungefär, eftersom det är en high fade, så kommer jag lägga den där, om man säger att hairlinen är som ett fotbollsmål, där stolpen slutar, där kommer jag lägga min hairline. Och jag kommer gå runt hela huvudet och make sure att linjen inte är alltför krokig och att den passar huvudformen. Sedan så kommer jag bara ta bort allt hår med min detachable clipper. Och för alla barbers där ute som är nya, om ni lär er använda den här clippern med era vanliga fade-maskiner, om ni lär er kombinera de två, för den här är riktigt stark. Om ni lär er det, ni kommer ta er game till ett helt annan nivå. Jag lovar er. Hur som helst så kör jag runt hela huvudet. Make sure att få med allt hår. Just på grund av att min kund här har lite känsligare hud än de flesta. Vilket betyder att jag inte kan köra med foil shaver. Så när en kund inte kan ha foil shaver på skallen, då brukar jag oftast köra extra mycket, extra noga med med nollan där, så det blir skin. Så pass mycket det går alltså. Och ni får ursäkta mina ashy elbows. Jag glömde lägga cocoa butter på mina elbows, så ni får ursäkta mig. Hur som helst. Hur jag gör är att jag borstar väldigt mycket med nackborsten för att få bort all hår hårdamm eller dust. För att sedan se om det blir jämnt eller inte. I alla fall, nästa steg som jag gör nu, det är att jag trimmar toppen till att börja med. Jag gillar att trimma toppen, och det jag gör med en 1.5 guard open. Eller closed i det här fallet. Det beror på lite vad kunden vill ha för längd. Men i det här fallet kör jag med closed. Har jag för mig, för han vill ha det kort. Hur som helst. Jag går över flera gånger, så jag ser till att det är jämnt överallt. Jag vill inte missa några ställen. Så jag dubbelcheckar allting. Och jag börjar alltid där uppe, för jag känner att det blir enklare för mig. Jag sa kanske i förra videon, jag gillar att ha en ren arbetsyta. Och det hjälper mig genom att börja på toppen. Nästa steg, lever open. Och det är nu jag börjar lägga in mina guidelines. Så jag går ungefär 1 centimeter upp med lever open. Och jag är lätt på handen. Jag trycker inte, jag dödar inte hans skalle. Så det är viktigt att kunden är bekväm med er. Att kunden inte får ont och sådär. Så gör allting med känsla. Ha lagom mycket tryck, om man säger sådär. Så vi kör runt huvudet, 1 centimeter runt. Försök vara så precis som möjligt. Försök vara så noggrann med guideline, alla guidelines som ni gör. Så om ni har en tjocklek på en sida och kan inte ha annan tjocklek på den andra. Så det är viktigt att ni har samma över hela huvudet. Sen, för att fada ut den här guidelinen, så använder jag mig av closed, lever closed. Flickar upp lite. Och sen så har jag lever halfway open. Ni såg här på videon hur jag switchade från closed till halfway open. Och jag flickar bara ut den. Och den borde komma ut perfekt. Den borde fadas in perfekt. Sättet jag fadar är att jag skapar en guideline, tar bort den, skapar, tar bort den. Eller skapar, tunnar ut, tar bort den. Skapar, tunnar ut, tills den fadas in. Det är så jag fadar. Det finns jättemånga barbs där ute det finns jättemånga barbers där ute som bara har olika andra tekniker. Så det finns miljoner olika sätt att fada på.
Som jag sa tidigare, det allt handlar om slutprodukten. Så länge det blir en fade så blir det en fade. Så det finns inget fel sätt att fadea. Hur som helst, jag gör den här processen runt hela huvudet. Viktigt, kolla, se på detaljerna när jag flickar ut. Det är bara min handled som rör på sig. Jag använder kanterna och jag använder små, små, korta strokes för att få bort linjen. För att i början, för alla nya barbers som kanske kollar, i början är det alltid svårt att få bort den lägsta guidelinen. Den som jag håller på med just nu. Det är den svåraste guidelinen att ta bort faktiskt. Sen på senare tid har det switchat för mig. Så för mig har det blivit jobbigare att ta bort håren där uppe som man gör med kanske 2-guard eller 1-guard eller 1.5-guard. För där måste man använda mer känsla. Man har ju bemästrat tekniken. Men om man tänker, om man jämför vad är svårast, då tycker jag de första två stegen är enklast. Men när man ska blända nedre delen av huvudet med översta delen av huvudet, då blir det lite svårare. Och då får man fokusera lite mer. Hur som helst, om ni inte har subscribat till min om ni inte har subscribat till min YouTube, ta och gör det. Lämna en like, en kommentar. Lite feedback är alltid bra att ha. Det gör mig både bättre och jag kan sträva vidare. Följ mig på Instagram om ni inte har redan gjort det. Flygande barber. Och basically mitt koncept handlar om att jag kommer ut till folk och klipper. Så det blir liksom som Uber Eats kan man säga. Men att klippa sig. Så ni slipper kön. Och ni får bra kvalitet. För på grund av att jag tar min tid på mig. Det är inte som att jag har stressigt med 10 andra kunder. Så that's it. I alla fall. Jag kör med number one guard open här. Och ni, som ni ser, jag har skapat en till guideline. Ungefär 1 centimeter upp. Och jag kör runt huvudet som sagt. Jag ser till att inte trycka för mycket. Utan alltid ha lagom mycket tryck på clipper. Så jag kör runt hela. Och sedan så kommer jag ju tunna ut den här guidelinen tills den fadas in med den föregående guidelinen. Så för att tunna ut den här guidelinen så använder jag mig av one closed. Så one closed, återigen med känsla runt huvudet. Och ni kommer se, ni ser själv på videon hur det tunnas ut. Och då får man själv en uppfattning om hur man kan göra med nollan sen. När vi går vidare till nollan. Hur mycket man behöver pressa. Det är en grej, det bara kommer så här. Man fattar exakt, okej, så här mycket behöver jag trycka. Eller så här behöver jag göra, så här behöver jag göra med tiden. Det är därför jag gillar att tunna ut. Det är många barbers också som lägger in. Och sen så kör de att de fadar in den direkt med nollan. Jag tycker det där är lite svårare. Jag är inte så bekväm med den där tekniken. Så jag använder mig av one open, tunna ut med one close och sen finish med nollan. Halfway open, sedan closed. Så nu jag ska byta till nollan här. Halfway closed eller halfway open. Upp till en själv hur man vill säga det. Men spaken ska i alla fall vara i mitten. Inte uppe eller nere utan i mitten. Så återigen, flick out motion, C motion. Viktigt att ni inte trycker för hårt som sagt igen. För då löper ni risken för att skapa en helt ny guideline. Och det där vill vi inte, eller hur? För det där kommer bara dröja på klippningen. Det blir en sak staplas på en annan. Så det blir bara jobbigt att fade in allting tillsammans. Så jag kör runt så här igen. Och jag borstar väldigt mycket varje gång jag flickar ut eller varje gång jag kör och fadar in och så vidare, så borstar jag alltid ner håret. För tänk på att jag sa ju tidigare i videon att när jag fadar, då blir det som att jag tänker att jag borstar upp och ner. Så jag borstar upp med klippen som att jag skulle borsta upp och sen borstar jag ner igen och sen borstar jag upp
Och sen borstar jag ner igen fast med borsten. Och sen borstar jag upp med klipper. Så när man tänker att man ungefär borstar bort håret. Det är då jag tror man får, för mig i alla fall. Det är då jag känner att okej, nu fattar jag konceptet på ett psykologiskt nivå om hur man ska fejda. Och det var det jag fick in efter ett par år. Att okej, men jag försöker borsta. Tänk att du borstar håret uppåt. Och sen borsta ner det för att korrigera det. Och sen borsta uppåt, borsta uppåt. Och det där hjälpte mig faktiskt jättemycket. Hur som helst. Nästkommande videos så hade jag tänkt att fixa en snurrande stol. För nu ser man bara ena sidan av huvudet. Och jag vet att man skulle vilja se den andra sidan av huvudet. Men eftersom att jag åker ut till folk så är det inte så många som har en sån här spinning chair. Så de vänner som jag har nära, de som klipper sig hemma hos mig, de har ju en spinning chair åt. Och då kan ni få se hela haircutten runt hela huvudet liksom. Och dessutom slutresultatet på hela huvudet. Men tills dess så får jag arbeta så här. Du vet, you gotta work with what you have. Och det är så man kommer långt alltså. I alla fall. Jag har fejdat runt nu. Och det här jag menar nu. Efter det här steget. Det är det lite svårare steget tycker jag. Just på den här hårtypen också. Hans hår växer åt lite olika håll. Så det gäller att vara vaksam över det. Så det är liksom det. Nästa steg kommer jag använda mig utav 1.5 guard open. För att fixa den sista guidelinen. Och blända in det som jag har gjort nu med det övre. Så ni ser ju ni ser den starka linjen här. Eller den grova linjen. Och den ska vi tunna ut. Vi ska tunna ut den så pass mycket att den bländar in med allt som vi har gjort under. Det ser ut som att vi typ har tagit bort allt hår där under. Men det är på grund av kontrasterna. Så som ni ser, jag använder mig av 1.5 guard open. Och bara fejdar. Vi har ju redan lagt in en längd i början genom att klippa toppen. Så nu behöver vi inte lägga in en guideline på det där sättet som vi gjorde tidigare, utan nu handlar det bara om att tunna ut tills vi når en nivå där allting ser jämnt och fint ut. Som sagt, många videos och bilder man ser på internet är såklart redigerade, så du kan inte få den där ultimata. Det kommer alltid finnas någonting. Men det är alltid bra nu när jag filmar, jag kan se vad jag har gjort fel till nästa gång och så vidare. Och det handlar om alltid om att lära. Du lär dig varje dag, du lär dig om allt. Och det är det jag tror på faktiskt. När det kommer till allting i livet, inte bara nu med barbershop och sånt där, utan vilken profession du än har, så tror jag faktiskt du kan. Det är en lärningsprocess hela livet ut. Hur som helst så dog kameran där, men jag satte på den igen och jag fortsätter att tunna ut linjen. Jag körde runt med 1.5 guard open runt huvudet. Och den dog innan ni hann se klart det där. Så vi hoppar direkt till 1.5 guard closed. Så jag känner mig 1.5 guard closed. Och jag körde runt där på huvudet och försökte tunna ut den ytterligare. Sen bytte jag till 1 guard open. Så 1 guard open, då brukar jag använda mig mycket av corners. Alltså hörnet på bladet. Jag använder mig fortfarande av samma rörelse, alltså C-motion och flick-out motion. Men jag använder lite mer hörn denna gång. Jag brukar använda mig av ungefär halva bladet när jag fejdar in. Men nu är det lite mer detaljerat, då tar man hörnet av klippern och gör exakt samma sak. Så jag flickar ut lite 1-2 gånger innan jag borstar ner igen. Och jag kör runt sådär. Jag tycker det skulle vara nice om ni kunde kommentera lite saker och ting ni inte förstår. Då till kommande videos så kan jag vara lite mer detaljrik. Och förhoppningsvis så kan alla förstå
vad jag menar. Hur som helst, jag kör runt med number one guard open. Och ibland så brukar jag, istället för att gå runt hela huvudet, så brukar jag oftast göra en del av huvudet klart. Och sen går jag till nästa session och blir klar. Och sen nästa session och blir klar. Vad jag menar med det är att kanske jag börjar med one guard open med en del av huvudet. Och sen så stannar jag kvar där på den sidan. Och sen byter jag min spak eller lever till kanske halfway open eller halfway close. Och sen kanske jag till och med stänger den. Så jag fadar in allt totalt på en sida. Sen går vidare till nästa och nästa och nästa. Ibland känner jag att det där är enklare. Att köra sådär. Och ibland känner jag att okej, men jag kör runt hela huvudet. Kommer tillbaka, kör med halfway open runt hela huvudet igen. Eller, och sen komma runt igen och köra med closed runt om. Men ibland så känner jag att jag kör klart en sektion med en sektion för sektion. Så nu till exempel, jag tar detaljer med zero guard 75% öppen. Så ungefär 3/4 öppen. Och sen flickar jag ut. Det finns fortfarande en linje där som ni ser. Och den kommer jag ta bort med 1.5 guard halfway open. Det är mycket, mycket, mycket text här och sådär just, eller mycket termer och sånt där just nu. Så för er nya som kanske kollar, det kommer lite mindblowing. Men om ni, det bästa ni kan göra är att skriva ner det jag säger. För om ni har det på papper, då ser ni, okej, det här är stegen. Då blir det inte lika svårt. Sen när ni har stegen framför er och förstår stegen, och sen kollar på videon igen, då kommer ni förstå exakt vad jag menar med allt det där. För det låter som a bunch of stuff jag säger just nu, som bara kommer ut i min mun. Man tänker, vadå open, closed, halfway open, halfway, runway, jag vet inte vad. Men prova skriv ner. Och ni kommer finna det mycket enklare att förstå. Så nu jag har gått in och detaljerat med nollan. Och nu kommer jag, som sagt, sista steget här. Jag kommer använda mig av 1.5 guard 50% open, så halfway open, så spaken ska vara mitten. Jag kör sådär, och som ni ser, det går bort direkt. Det fadas in direkt. Och om jag känner att okej, jag behöver fada lite till, eller behöver jag lite mer, då kommer jag gå med ettan open. Men det beror på hur jag känner, eller om jag ser i det där momentet att det är nödvändigt eller inte. I det här fallet så tror jag inte det var nödvändigt. Hur som helst, det jag kan göra dock, jag kan gå med halfway open, sen kan jag testa stänga den helt och köra lite extra om jag känner att okej, men här behöver vi lägga lite mer fokus, eller här behöver vi köra lite extra. Men som ni ser, det blandas ut fint, det börjar se krispigt ut. Jag borstar hela tiden. Om ni inte borstar håret, då kommer ni inte se det, hår. Det flyger ju upp också. Så om du tänker att du borstar ner, du borstar upp med klipper. När du gör sådär, det finns hår som stannar där uppe. Genom att borsta ner igen, då ser du om du har missat något. Och allting blir mycket klarare. Det är liksom det. Och som sagt, jag kör runt hela huvudet. Så det är inte som att den här gången är att jag kör sektion för sektion. Utan jag kör runt hela huvudet. Med både halfway open och closed. Och jag kollade på faden igen lite noga. Jag backade ifrån lite och kollade. Och jag kände att jag behövde använda mig av ettan faktiskt. Så jag körde med 75% open. Eller 3/4 öppet. Och då var det verkligen så här detalj. Och inte att skapa en ny guideline. För då skulle hela faden bli förstörd. Så allt handlade om att använda hörnen. Det ser lite harsh ut där framme vid tinningen. Men det är på grund av ljuset. Om du kommer lite närmare så ser det bra ut. Ni kommer se vid line-upen ungefär vad jag menar. Apropå att det är en high fade också. Så ser man inte de här små håren där under. Så jag kör detaljerat runt huvudet. Försöker se till att allting är neat and clean. Jag gillar aldrig att jobba halvdant, utan jag vill att det ska vara perfekt när jag taggar därifrån. Eller så gott jag kan göra det i alla fall. Så jag går tillbaks till tinningen. Jag märkte okej, det är lite för knas. Vi kan fixa lite till. Men nu börjar det se bra ut tycker jag. Det börjar se bra ut.
Och jag kör runt huvudet. Jag kollar på alla ställen där jag känner att det behövs. Nu i slutet, de här detaljstegen som jag kör. Det måste inte vara att ni kör runt hela huvudet. Allt handlar om vad ni vill ändra på. Så ni kollar på huvudet, ni känner okej, där, här behöver jag ändra, här, där behöver jag ändra. Och det känner jag, det är så man borde göra. Och en viktig grej som jag tycker man borde göra när det kommer till alla professioner, det är alltid spela in det man gör. Vare sig du sportar, är barber. För jag har märkt att när du studerar och analyserar dina actions eller vad du håller på med, då ser du alla detaljer som du kan fixa och förbättra till nästa gång. Och det är det som gör det bättre. Jag brukade spela basket förut. Och en sak som jag ångrar att jag inte gjorde i mina unga dagar, det är att studera mina highlights än att bara försöka samla ihop highlights och göra mixtape av det. Det var någonting som förstörde för mig mycket. Att jag var ung och jag kollade på highlights som okej, vad gjorde jag? Gjorde jag någon nice move? Eller, istället för att kolla på helheten i sig och studera hela matchen för att verkligen se till att nästa match, att jag inte gör fel och så vidare. Och det är så alla proffsen gör. De studerar, de studerar sina tapes. Och det är så de blir bättre. På line-upen, jag line-up på exakt samma sätt. Jag använder mig utav mitten. Så börjar jag sakta jobba från sida till sida. Det här kommer med tid, så det gäller att öva. Det gäller bara att vara så stabil som möjligt i händerna. Han ville ha en goatee, så jag tog bort all skägg sådär. Och linade upp muschen och allt det där. Men this is the cut. Jag hoppas ni gillar det. Så vi kör.